Kör på den. Och Simon, upp på tör några gubbar. Bra. Vänta, Jonas, vänta. Den är enkel. Nu är Möjus, löp igen. Kom och ta för, kom och ta för. Bra, jättebra snäll. Bra, kom. Anna Kenten, gubbar, Månsson, bra. Bra, Jonas. Davidsson, kom i lucka. Visa Jonas, visa Davidsson. Bra. Jättebra. Kom igen här. Johnny visar. Ball. Bra.